Okej, nu ska vi kolla missdjur här. Vi tar cruiser i 30 km/h. Verkar vara vid något vibrationsdjur under bilen, runt drivlidan. Och främst när man gasar på lite. Där. Någonting som skramlar och vibrerar lite. Nästan rakt under konsolen här. Uppträder främst i låga hastigheter. Där hördes det bra. Och även vid svängar.